ringen för mig det är väldigt mycket glädje och mycket gemenskap. Det är väldigt mycket klubb och det är väldigt mycket orienteringssamhörighet. Man umgås, man pratar orientering, man springer orientering givetvis. Det är en hörnsten i mitt orienteringsår. I O-ringen i Värmland så kommer ni möta mig som tävlingsansvarig. Och där tänker jag erbjuda en vildmarksorientering i den härligaste av skogar. Det är detaljrika sluttningar, det är undersköna vyer. Det är både svår orientering och det är härlig orientering. Vi har givetvis lättare banor för de som behöver det. Väldigt nöjda orienterare som kommer i mål på etapperna, det kan jag lova er. När jag hälsar er hjärtligt välkomna till O-ringen i Värmland så vill jag att ni ska tänka på att ta lite extra tid i Värmland. För här har vi det väldigt skönt i Värmland. Vi kommer ha en jättefin O-ringenstad. Det kommer vara behagliga resor. Vi kommer ha bekvämt avstånd in till Arvika centrum. Och vi kommer ha en totalupplevelse som jag är säker på att kommer att ladda energi för jättemånga deltagare. Så varmt välkomna till O-ringen i Värmland i Arvika och Eda kommun.